hjärtligt välkommen till The Food Emperor. Tack så hemskt mycket. Det är ganska konstigt kan man tycka, för du är kock. Du har slagit igenom på YouTube, framförallt i Polen och Italien, eftersom du spelar in små matlagningsfilmer. Man ser aldrig dig, det är därför du står i maskering här. Du är hemlig, men man ser din mat. Anna pita med och folksgästen bardzo duży. Jag har översatt det här till den polska publiken. Ja, vad trevligt. Ja. Ja, de älskar dig i Polen. Varför då? Därför att jag pratar polska. Och då blir de glada. Och jag lagar mat och då blir de också glada. Lagar du polsk mat? Nej, det också. Jag har lagat polsk mat. Men framförallt blandar jag grejer. Det ska vi göra idag också. Vi ska blanda koreanskt, vi ska blanda österrikiskt. Ja, det är väldigt spännande. Jag ska läsa lite grann vad vi ska äta här. Morots och pasternakspasta, kycklingvingar i koreansk sås, grönmögelsås och kaiserschmarren. Ja, visst. Blir det här, det låter som en konstig kombination, blir det särskilt schmarrigt? Till de koreanska tittarna. Chinanin genitonchi. Det betyder att du är mycket stor och bra. Vad bra. Ja. Stor och bra. Alltså inte stor. Ja, det är okej. Okay. Alltså, jag har alltid drömt om det. Mäktig och bra. Tack så mycket. Ja. Jag är inte helt säker på att det stämmer. Men nu är det så här, vi vet ju inte vem du är. Det är också väldigt konstigt. Du hade på dig den här utklädningen när du kom till studion i morse. Varför är det så viktigt att vara hemlig? Jag vill inte bli den före detta food emperor. När du är klar på TV4 då kommer du bli före detta programledare i TV4. Ja, det är korrekt. Inte, och det är inte roligt. Uh-huh. Nej, det är det inte. Då blir man en före detta. Ja. Så här skyddar jag mig mot det. Ja, det gör det. Du, varsågod och börja svänga igång matlagningen. Ja. Vad ska du börja med? Vi ska tryckkoka kycklingvingar och kycklingklubbor i ungefär 15 minuter så att de blir jättemjuka, nästan ramlar sönder. Och sen ska du få hjälpa till att täcka dem med lite majsstärke. Sen ska vi fritera dem jättesnabbt. Och jättesnabbt, för att de är ju redan färdiga. Ja, just det. Och då, jättesnabbt. Och sen ska vi blanda dem med en gochujang-sås. Det är den du har här. Vi ska göra en liten sås med bas på gochujang. Och det är en koreansk gammal påhitt, 1000 år gammal påhitt. Där man fermenterar bönor och ris. Och sen blandar i och sen är det lite stackkrydda. Det är bara att börja för att det låter som att vi har mycket att göra den här morgonen. Vill du hjälpa till? Inte just nu. Nej, för jag tänkte att jag skulle utsätta dig. Om du kan, är du, hur simultan är du? Jättesimultan. Ja. I och med att jag är väldigt nyfiken på vem du är så tänkte jag att vi skulle använda oss av den här gamla frågan, leken 20 frågor. Ni vet, Astrid Lindgren gjorde den på Sveriges Radio på 40-talet, det kommer ni alla ihåg. Men då tänkte jag ställa 10 frågor då. Så får du säga ja eller nej. Du är kock. Nej. Du arbetar eller det är per definition är ju väl det nu då. Det är bara ja nej du får svara, annars okay. Blir du utvisad. Du arbetar på kontor. Ibland. Du är en hipster från Södermalm. Nej. Är du känd i din sanna gestalt? Nej. Du kan prata polska. Ja. På riktigt. Titta mitt tronen på polsku. Co to kurwa tutaj kurwa mać tutaj jakoś tutaj nie wierzą mi. Ja, du har bott i Italien. Nej. Du kan italienska. Ja, parlo italiano. Ho visto questo prima, quello Paolo Roberto. Ja. Lui forse lui parla lite meglio di me, non lo so. Ja. Du måste laga mat samtidigt, annars kommer vi aldrig in. Ja. Kaiserschmarr betyder kejsarsmarr. Så vad jag gör nu är alltså att jag lägger en liten bit bakplåtspapper på en liten... På en liten platå här inne, för vi ska inte koka dem. Vi ska liksom tryckkoka dem. Det är bara trycket vi vill åt, den varma ångan. Behöver man ha en tryckkokare hemma? Tryckkokare är nog... ska man köpa någonting så är det en tryckkokare. Men alltså, tryckkokare är makalöst. Det går inte bara snabbare, utan det händer ju grejer med sakerna. Om man gör bönor i en tryckkokare och har i lite bakpulver så blir det en kemisk reaktion som gör att de liksom nästan... Det är helt makalöst. Det låter som liksom man testade på fysiken när det han var borta. Men det... Tryckkokare, köp en tryckkokare. Ja, vad roligt. Det är alltså de koreanska kycklingarna där som ska fixas och sen göras. Shipkavar, det var det senaste ordet jag lärde mig på polska. Du vet, de hjälper ju till på YouTube och lär mig ord. Så att jag har ju lärt mig mer. Jag har hållit på ett år nu på YouTube. Och jag har aldrig lärt mig så här mycket italienska och polska som jag gjort nu. Ja, det är jättestämt. Så Shipkavar heter den ifall du någonsin ska fråga en polack Shipkava. Efter en tryckkokare. Jag är så glad att The Food Emperor, alltså Sveriges senaste YouTube-export, är här hos oss den här morgonen. Vi får se om vi kommer lite längre i att avslöja hans sanna identitet. Förmodligen inte.